att skriva ett formellt mejl. Genomgång, struktur, exempel. Ett mejl är ett digitalt brev som man skriver på en dator eller en mobiltelefon. Du kan skriva till någon du känner. Då kallas de informella, personliga mejl. Du kan skriva till någon du inte känner och då kallas de formella mejl. Då skriver man till exempel olika myndigheter, tidningar eller företag. I ett formellt brev kan du till exempel klaga på någonting eller säga din åsikt om någonting. Du kan också skriva till din chef om du har något problem på jobbet, till din tandläkare eller till arbetsförmedlingen. Här kommer ett exempel på ett formellt mejl. Nytt mejl från karin.engstrom@sportamera.se till karl.andersson@sportamera.se. Ämne: schemafel. Hej Karl! Jag skriver till dig angående mina tider i schemat under helgerna. För en månad sedan kom vi överens om mitt helgschema. Jag skulle jobba 2 helger per månad och det fungerar bra för mig. Jag skulle vara ledig alla röda dagar. När jag fick mitt nya schema igår stod det att jag ska jobba 3 helger per månad. Det kan jag inte, eftersom mina barn är små och jag har bara barnvakt 2 helger per månad. Jag hoppas att du fixar det. Tack på förhand. MVH Karin Engström. Vi tittar på strukturen för ett formellt mejl. Man skriver ämne och det betyder vad mejlet handlar om. Man skriver hälsningsfras, vanligtvis hej i ett formellt mejl. Man skriver inledning och då kan man välja lite. Till exempel, jag skriver till dig angående bla bla bla. Eller jag skriver till dig för att bla bla bla. Eller jag skriver till dig på grund av bla bla bla. Alltså en inledning. Man öppnar dörren till texten. Läsaren förstår vad texten ska handla om. Bakgrund till situationen. Och det är ju varför problemet finns. Vad är det för orsak till problemet? Man skriver beskrivning av problemet. Man beskriver problemet. Och det är vad problemet är. Vad är det som är problematiskt? Önskemål om vad som ska hända nu måste man skriva. Vad vill jag med mitt mejl? Jag har en önskan. Och då kan man också välja lite. Till exempel, jag hoppas att, eller jag vill att, eller jag önskar att. Och så förklarar man vad man
vill. Man skriver en avskedsfras. Avskedsfrasen med för- och efternamn. Och man skriver till exempel med vänliga hälsningar. Och sen sitt förnamn och efternamn. Till exempel med vänliga hälsningar Anita Pihl. Då tittar vi på det här mejlet igen. Det här formella mejlet. Vi har en avsändare från. Vem är mejlet skrivet av? Avsändare. Vi har till. Och det är mottagare. Vem ska få mejlet? Vi har ett ämne, schemafel, och vi har en hälsningsfras. En hälsningsfras. Hej Carl, hälsningsfras. Vi har en inledning. En inledning. Och vi har en bakgrund till situationen. En beskrivning om vad som är orsaken. Varför är det den här situationen? Vi har en bakgrund till problemet. En bakgrund till situationen. Problemet. Och vi har en beskrivning av problemet. Jag beskriver vad som är mitt problem. Och vi har en avslutning. Ett önskemål om vad som ska hända nu. Vad vill jag att mottagaren ska göra? Och sen har vi en avslutningsfras eller en avskedsfras med för- och efternamn. Här har vi strukturen för ett formellt mejl.